something always brings me back to you. It never takes too long. Hur det känns att få kulturstipendiet, det känns jättebra. Jag känner att jag får stöttning från Landskrona stad som kan stötta mig på min utbildning i Göteborg. Och där går jag en musikalutbildning och det känns bra. Jag får stöd med det och det är jag väldigt glad och tacksam för. Då går vi vidare till nästa pris och det går till Håkan Karlsson. Ja, det är först och främst ett erkännande. Någonting jag har sysslat med i 40 år har någon sett och uppskattat och det är jag naturligtvis väldigt glad för. Och det ger ju en kick att fortsätta att springa runt med kameran på axeln och fotografera de jag möter. För det är ofta scoutofotografi jag sysslar med. Då har vi nästa stipendiat som heter Torsten Bengtsson. Att få Landskrona kommuns kulturstipendium är en stor ära för mig. Jag tycker det är helt fantastiskt. Jag är född och uppvuxen i Landskrona men lämnade Landskrona när jag var efter gymnasietiden. Sen har jag bott i Malmö och Stockholm i många år. Och nu har jag flyttat tillbaka till Landskrona. Så det blev en perfekt start för mitt nya liv i Landskrona att få det här stipendiet. Så det är verkligen en stor ära för mig. Nästa och sista stipendiat är Ariana Yashari. Välkommen fram. Att få kulturstipendiet för mig betyder jättemycket. För det känns som att man får en bekräftelse och stöd från sin egna hemstad. Och man uppmuntras mer till att fortsätta med musiken och det man gör. Och faktiskt bidra till kulturlivet här i stan också. Och så ska vi dela ut ett kulturpris här idag från staden. Och det går till filmaren Sven Pettersson. Kulturpriset för mig betyder ett erkännande efter att ha filmat och dokumenterat kultur och andra händelser här i Landskrona. Så känns det faktiskt som att jag blir profet i min egen stad. Som jag alltid har sagt till folk att jag blir aldrig profet i Landskrona, men det har jag blivit. I can stand the rain against my window. You're bringing back sweet memories. I can't stand the rain against my window. 'Cause you're not here with me. Hey, window pane, do you remember how sweet it used to be?